Nej, för 1,5 år sedan så var mitt liv i nedgående spiral. Jag var rätt destruktivt, levde osunt, ohälsosamt på många plan. Redan 2009 fick jag diagnosen diabetes och misskötte det ganska bra genom att inte träna och äta osunt och så. Åt in vid tre tillfällen akut, senaste gången var strax då innan, för 1,5 år sedan, åt in med ett sockervärde på 34. Man ska ligga väl någonstans mellan 4-7 max. Så att bokstavligen höll jag väl på att stryka med där och fick riktigt varningsfinger från läkare och så. Och i maj 2012 föddes min son och då kände jag att jag verkligen hade någonting att leva för och jag ville kunna växa upp eller se han växa upp och inte gå bort i för tidig död av kärlsjukdomar och sådana saker. Så det har ju varit en enorm drivkraft i allt det här. Men jag har ju varit uppe på nästan 140 kilo. Jag tog ett beslut helt enkelt att göra en 360, vända om helt och göra det jag vet innerst inne att jag lever för, brinner för, att jag älskar, och det är just träning, hälsa, kost. Och göra en förändring, både mental resa, fysisk resa, och brukar inte säga att jag ska göra någonting när jag inte gör det, så när jag går in för någonting gör jag det 150%, och det var ungefär 1,5 år sedan min träning och viktresa började. Jag skriver någonting på Facebook att det verkar som att desto mer motstånd jag har i livet överhuvudtaget, inte bara med träning och allting, och så när det är som jävligast och jobbigast och krävs som mest av mig, så presterar jag som bäst. Diabetesen har blivit bättre genom det här också, och det är motivationen stor nog också. Ja, sen att bara vara hälsosam och sprida budskapet med träning, hälsa. Kunna leka med min son utan att få ont i kroppen. Allt som hade med diabetesen att göra, sömnapné, you name it, dåliga leder, allting som har bara försvunnit nu genom det här. Det motiverar mig, det räcker kraftigt. 25 minuter bankträning. Ja, ni hör ju själv hur bra träning som helst, framförallt för hjärtat, men även för ben och, ja, ni vet vad. Ha en bra dag. En annan drivkraft och motivation i det här är ju då att kunna jobba med det här som kanske personlig tränare, sen kostrådgivare, livscoach, och hjälpa andra människor i liknande situationer som jag själv var. Och personliga egna mål är, jag skulle ju vilja tävla kanske, sådana saker. Så att det finns många målbilder att jobba efter.